våran egna stjärna, Rosa Mannen. Tack så jättemycket för ditt stöd. Tackar, tackar. Tänk dig att du... Tänk dig att du hade en telefon som ger utslag varje gång den du pratar med ljuger. Låter som science fiction. Inte alls. Den finns faktiskt redan här. Och så här funkar det. En av fördelarna med att tala i telefon är att det är lättare att ljuga. Äkta makar som skyller på övertid och istället träffar älskarinnan eller älskaren är bara ett exempel på alla de tusentals svek som just telefonen förmedlat genom tiderna. Men saker och ting är på väg att ändras. Och det är tack vare en alldeles speciell telefon som talar sanning. Jo, det är faktiskt sant. Det här är en telefon med en inbyggd lögndetektor helt enkelt. Telefonen spelar alltså in samtalet som referens samtidigt som den registrerar de ohörbara darningar som man har på stämbanden när man ljuger. Och genom att registrera de olika röstlägena så kan alltså telefonen ge dig ganska avgörande bevis på om den du talar med ljuger. Use it to check to see if your wife is having an affair, or vice versa, the wife check and see if the husband's having an affair. You could check to see if your children were on drugs, or whether they've been stealing. There are a number of different applications you can use, and you're only limited by your own imagination. Telefonen säljs i en affär mitt i Londons Mayfair. Och bevakningsutrustning av den här typen har länge varit populär inte bara i James Bond-filmer utan också bland många företagsledare och olika regeringar under många år. Men kommer vanligt folk att använda telefonen för att testa sina partners? Well, I think it'd be a bloody anything there. I mean, you're gonna come with one with a screen on it later on, like. Might as well one with a lie detector on it as well. Telling lies is a waste of time, really. So I think if something like that is available, it might affect the whole consciousness of people on the planet. Very dodgy bit of material. What do I use it for? There's a lie detector. As a lie detector? For men. For men. For the other half. Catch them out. Äktenskapsrådgivare försöker att reparera tusentals förhållanden i kris varje år. De tror inte att den här telefonen kommer att lösa några problem i äktenskapen. I don't think a lie detecting telephone is going to set doubts of that kind at rest. Because it's a kind of sickness. You know, you'll say to yourself, well, I didn't catch him this time, but maybe tomorrow, maybe the next day. And it can go on and on and on and corrode the relationship. I think we should rely on the power of face-to-face communication. Still the best way. Men även om lögnerna kan avslöjas när man använder en telefon som talar sanning så kan ju faktiskt ens liv sluta i katastrof. Det verkar väl ändå ironiskt att vad som en gång uppfanns för att få människor att hålla kontakten nu används för att kanske driva dem isär. Ja, fantastiskt det där på sitt sätt. Mats Fredriksson, professor i psykologi vid Uppsala universitet. Välkommen. Tack. Tror du att en sån här maskin kan visa om jag får med osanning när jag ringer dig? Nej. Du tror inte? Nej, det gör jag inte. Jag tror att den kanske kan göra det, men jag tror att du kan lura den på två sätt. Man blir lite spänd i rösten när man ljuger, men det kan man bli av andra anledningar också. Va? Man kan vara nervös därför man... Man är helt enkelt skraj och nervös. Va? Så darrar rösten och då tar telefonen det som en lögn. Men det finns ju de som är bra skådespelare som kan ljuga också. Och då plockar inte telefonen upp det. Va? Så att den kan antingen få det till en lögnare när du pratar sanning. Eller få det till en sanningssägare när du ljuger. I Amerika använder man sig av lögndetektorer där man fäster på olika utrustning på personen. Kan du beskriva lite hur det funkar? Ja, det bygger på en annan sak. Det bygger på att man reagerar kroppsligt när man ljuger. Så då
pratar man så att säga mot bättre vetande. Och samtidigt så får man då en kroppsreaktion, hjärtat slår lite snabbare, huden drar ihop sig något och sen får man en antydan till handsvett. Och det där kan man mäta med förfinad apparatur. Men det är samma sak där, att man måste då ställa många frågor för att lära sig hur den här personens mönster ser ut. Och sen kan man titta på bestämda avvikelser från det där mönstret. Och i det läget så kan man i vissa sammanhang avslöja lungor. Men problemet med metoden är att man tar en del som är oskyldiga. Är det så? Ja, så är det. Hur går utfrågningen till? Jag vet inte, Christer Pettersson var utsatt för en sån här lungdetektor. Och då ställer man ett antal känsliga frågor där folk inte ska ljuga. Så man försöker bilda sin uppfattning just om den här emotionella svaret. Alltså när man känner sig nervös men inte ljuger. Sen ställer man ett antal frågor där man är säker på att folk ska ljuga. Och då ser man om de avviker från det andra känslomässiga. Sen ställer du några frågor där du inte vet om folk ljuger eller inte. Och då, om svaret då liknar de frågor där du visste att folk ljög, då drar man slutsatsen att här är lögnen uppenbar. Men nu vet jag det här, va? Så om jag skulle bli utsatt för ett lungdetektortest, kan jag inte träna mig så att jag kan finta den här maskinen? Jo, det kan du göra. Antingen kan du vara helt kall eller också kan du försöka träna dig så att du är helt varm på de här frågorna där du, som är kontrollfrågor, så att du försöker lura maskinen systematiskt. Och det är en pågående debatt i USA om det här kan användas i rättsliga sammanhang eller inte, och den är inte avslutad än. Ingen kan tvingas att ta lungdetektortestet. Men man får ta det och det kan användas som bevismedel så att säga för en. Va? Mm. Och det gör det att det är naturligtvis så att det är lätt att dra slutsatsen att den som inte vill ta testet är skyldig. Har du någon hum om hur pass stor tillförlitligheten är? Tillförlitligheten är relativt stor alltså. Men problemet är att du tar ett antal oskyldiga. Va? Och det är ju juridiskt alltså inte speciellt trevligt att göra på det. Man ska hellre fria än fälla. Men i det här läget så fäller man hellre än friar. Och det gör att vi använder inte här i Sverige. Men med hjälp av andra typer av frågor så kan man möjligtvis ringa in de skyldiga också. Men jag skulle inte vilja sätta mitt huvud i pant på att jag har rätt. Alltså. Om man inte har en sån här telefon, om man inte har ett lungdetektortest hemma, utan man sitter och äter frukost med frun och så vill man ha reda på sanningen. Finns det något sätt man kan se att hon ljuger på? Ja, det där tror jag är bättre, va? Därför att det är lättare att se om människor ljuger som man känner väl än de som man inte känner väl. Den här telefonen känner ingen och testet känner ingen, därför måste man prova många gånger. Spänd röst, flackande blick, och sen har vi alla sett hur barn gör när de ljuger. De pekar någon annanstans, va? Och det kan man också göra. Man tar sig mot ögonbrynen eller på näsan eller något sånt där lite omotiverat. Så att det är nog kanske säkrare signaler än de som vi kan mäta på kroppen och de som vi kan mäta i stämbanden. Du som jobbar med psykologi professionellt, är du bättre rustad att se om någon valsar? Nej, jag tror inte det. Inte? Trots alla studier? Ja, som ni såg i reportaget så finns det, ja, ursäkta, jag ska säga det, att vi har med oss i studion en sån här telefon, och tidigare har Lydia gjort en intervju med den. Och på den här telefonen så finns det en liten display, och på den där displayen så ger det utslag om man ljuger. Alltså om människan hon pratar med ljuger så blir det högre tal än om den talar sanning. Nu får ni se hur det gick. Självklart måste vi testa denna märkliga lilla sak. Så jag tänkte ringa upp ett väldigt känt ansikte faktiskt. Och den här tjejen ska vara hemma. Hallå? Hallå? Hej Agneta. Hej. Du vet vad jag tänker utsätta dig för, ja, va? Ja, jag vet det. Mm. Då tänkte jag börja med den allra första frågan. Är du beredd? Ja. Har du snattat? Ja. Det har du? Det har jag gjort. Ja, det är en sanning naturligtvis. Det var inte bra, det ska man inte göra, men jag har gjort det faktiskt. När du sa att man inte ska göra det så var det uppe i en siffra som var på 75. Och då är det så här nämligen att allt över 20 är nästan en lögn. Så, jaha, att du tyckte nog enligt, enligt de här utslagen att man borde ha snattat mer kanske? Jag tror nog att pulsen var väl uppe där efter samma fråga. Okej, vi går vidare. Har du någon gång jobbat svart? Ja. Det har du? Ja. Du är så himla ärlig. Ojsan, oj. Ja, jag måste väl vara ärlig på den här frågan. Jag gör det inte längre kan jag säga, men det har hänt. Du gör det inte längre? Nej, jag gör det inte nu. Nej, du, det nu där såg... Vad var den uppe på nu? 80 eller? Det där såg ut som en riktig lögn faktiskt. Nej, det gör jag faktiskt inte. Jag jobbar inte svart nu. Det gör du inte? Okej, okay, där var lite mer sanningshalt faktiskt. Mm. Hur många timmar tillbringar du framför spegeln innan du sätter dig i Hallåstudion?
Ja, det är inte mycket. En, två minuter kanske. Två minuter? Ja, jag vet inte. Nej, en minut. Ja, du. Ren lögn alltså. Det var det verkligen. Nej, men det var sant. Den där funkar. Oj. Den där telefon funkar inte. Man piffar till håret, du vet, och så är det lite läppigt. Du är en riktig lögnaktig dam. Vi går vidare lite mer privata. Om din fästman Tony hade friat till dig via text-tv, hade du svarat ja då? Svårt. Ja. Du, det var en lögn. Du hade inte svarat ja enligt det här. Vi har inte varit tillsammans så länge. Man kan ju inte... Nej, men du får ju låtsas ha lite fantasi. Hade jag hetat Tony hade jag varit bekymrad i det här läget, måste jag säga. Nej, men jag, det hade väl svarat ja. Mm. Okej, okay. Nu var det faktiskt sanning här på displayen. Är du en bra älskarinna? Ja, det tror jag. Det var väldigt nära sanningen det också, Agneta. Jag hoppas det i alla fall. Du klarade dig ganska bra, men du hade vissa problem med svartjobben där. Och så Tony naturligtvis. Ja, men det var lite svåra frågor där tyckte jag. Vet du, för att jag har ju jobbat svart, det har ju hänt. Men jag gör inte längre, jag är väldigt noga med det. Som offentlig person så måste man ju föregå med gott exempel. Oj, vad sanning du kommer där ja, faktiskt. Ja, nu kommer mycket sanning. Och sen så anser väl jag att man måste vara tillsammans några år så där innan man kanske springer iväg och gifter sig. Ja, det är också sanning. Mm. Du Agneta, stort tack. Tack själv. Du klarar dig ganska bra. Tack ska du ha. Hej då. Hej.